Sebastian, välkommen till Linköping. Stort tack, stort tack. Känns riktigt kul att vara här. Du är här och hälsar på, har tränat lite grann med laget idag. Hur har första dagen i LHCs färg varit? Nej, men det har varit bra. Framförallt så är det kul att komma hit och träffa alla grabbarna i laget, eller de som är här i alla fall, och även ledare och personal runt omkring. Det har varit en rolig dag. Sen var det lite fystest och sådär också, men det är bara kul att träffa alla. Slängdes in direkt i ett fystest med den beryktade pyramiden. Hur var det? Nej, men det var tufft. Men det är ganska skönt när man går in med vitt papper där. Man har ingen aning om hur det är, så det får man inte känna på förrän efter. Så ingen direkt ångest så innan som man kan ha med test, som man vet hur de ska kännas. Valet då, att komma till Linköping. Hur har dina tankar gått? Nej, men jag har haft bra snack med Pajen och Claes, och jag tycker att det känns som en förening där pilarna pekar uppåt, och jag är väldigt, väldigt intresserad av att vara med på resan som ska ta oss framåt här. Det är ju ett ganska så bra gäng som är i din ålder, som liksom blir stommen här åren framöver. Just att vara en del av det här, hur mycket betyder det? Nej, men jättemycket såklart. Jag känner lite grabbar sen innan också, och så klart att jag vädrade lite med dem innan jag skrev på, och de hade bara goda saker att säga. Så det är klart att det är kul med mycket folk i ens egna ålder och samma plats i livet så där, samtidigt som man såklart ser fram emot att hänga med de yngre grabbarna också. Lära de yngre ett och annat kanske? Ja, men man får väl försöka. Man har ju ändå varit med en liten stund i gamet, så man har väl någonting värdefullt att säga kanske. Vad är det som du framförallt känner att du ska komma in och bidra med till det här laget? Nej, men ett stabilt spel skulle jag säga. Det är väl det jag står för. Jag vill kunna spela åt båda hållen i banan och vara en ansvarsfull spelare som tar hand om mina vingar som jag har på kanterna, och försöka göra mina medspelare bättre. Men spelet över hela banan skulle jag absolut kunna försöka bidra med. Du ser dig primärt som center här i Linköping? Ja, det är väl tanken tror jag, och det är väl det de har lagt fram för mig. Men man vet aldrig vad som händer. Jag har spelat på kanten innan och jag känner väl att jag är ganska anpassningsbar också och kan användas i många olika situationer och ta den rollen jag får med ära. Du är ju som sagt att hälsa på här nu ett par dagar. Hur kommer det att se ut för dig framöver sen? Men jag och familjen kommer bo kvar i Stockholm här under sommaren, men jag kommer försöka åka ner och hälsa på så mycket jag kan och träna med grabbarna och träffa alla så mycket jag kan, men det kommer bli lite fram och tillbaka här nu under sommaren.